Vi befinner oss just nu i Park Natural de Metropolitan i Panama City. Vi har skyskraporna här som en fin bakgrund och vi har flytt båten för musen har blivit en råtta. Häng med i det här avsnittet så ska ni höra om vad som har hänt. Och hur vi kommer vidare. Ja. Ja, det är en ödla här som precis sprang på vattnet. Här ska se, där ser ni ödlan. Och så ska vi strax fråga djurexperten här. Vad är det vi har sett? Den här ödlan, det är en dubbelkamsbasilisk och den kan springa och gå, den kan springa på vattnet. Det var häftigt, vi såg det va? Ja. Får jag fråga en sak? Ja. Kan den liksom... Kan den springa på vattnet? För att den springer så himla fort så att den hinner inte komma under vattnet. Eller jag vet inte varför, hur den kan det, men jag vet bara att den kan det. Vi får hem och läsa på lite. Nej, jag vet också att just att den sorten också kallas för Jesusödlor. Jesusödlor. Mhm. För att de kan gå på vattnet. Okej. Ja, jag undrar om huvudattraktionen på det här äventyret var sköldpaddsdammen här i början av alltihopa. Ja, jag tror det var så. Och vi har nog totalt kanske sett mer djur på parkeringen vid marinan än vi har sett här i djungeln. Men sköldpaddorna var häftiga. Och vi har ju lite som en guide med oss. Vi har ju Oskar som kan jättemycket om djur. Ett vandrande uppslagsverk. Här skrämmer de oss. Vi pratade just om dig Oskar, att du är som ett vandrande uppslagsverk. Ja, det gjorde vi. Så vi har en guide med oss, det är du Oskar. Då kan vi inte ha för det. Nej, jag vet inte. Hör ni allt? Ja, nästan. Ja. Jag bara hör allting. Jag snarare läser allt. Ja, du har läst en massa faktaböcker. Ja. Jag bara hör inte hör allting. Förutom... Får se vad 35 dagar på Stilla havet för med sig då. Hur mycket faktaböcker hinner du läsa då? Ingen aning. Jag brukar 40 dagar. Jag brukar inte läsa liksom sida för sida. En sida bläddra sida. Jag brukar bara bläddra igenom och kolla om det var något djur som jag tyckte var häftigt. Och så har jag läst igenom ganska många. Vi kanske ska ha lite högläsning av de här ödlorna när vi kommer hem då? Ja. Men jag är inte säker på att de finns i de... Jag har aldrig sett dem i våra faktaböcker. Nej. Nu är det bara en trappa kvar. Ja, gör det. Vi såg ju en pungråtta som sprang över vägen. Så lite djur finns det. Ja, men här blir nog häftig utsikt då. Ja, efter att ha kontaktat 3 olika firmor tror jag för alltså skadedjursbekämpning och gjort lite research själva och sådär och sett förödelsen som den här lilla gnagaren ställer till med.
så drar vi slutsatsen att det är en mindre råtta. Den har ett enormt gnagbehov och den går på allt från alltså metallkapsyler till alltså hela plastlock på sådana här liksom 60 liters backar. Till, alltså den gnager hej vilt på allt möjligt, inklusive våra elkablar. Vilket är ett jättestort problem och ett hot för våran fortsatta överlevnad ombord. Ja, så vi försökte ju själva en stund, sen försökte vi få hjälp av experter. De behövde 3-4 arbetsdagar innan de kunde komma ut på båten och då kände vi, nej men det har vi inte heller tid med. För vi vet ju vad den gör varenda natt, förstör en saker. Så vi fick lite rådgivning istället via en. Han skickade lite bilder och förklarade vad det var för typ av råtta vi hade att göra med. Och sen har vi på egen hand då lagt ut gift. Vi var tvungna att gå över på gift nu eftersom att tiden är en faktor här. I och med att den gnager och förstör båten alltså snabbt så har vi brådet så blir av med den. Vi har ju bara placerat gift på ställen som inte barnen kommer åt. Så det är liksom ingen risk för oss heller. Och vi hittade lite olika varianter på giftbeten då när vi var i våran favoritjärnaffär och tittade. Bland annat en sån här, alltså typ som en dispenser då, alltså som ett litet hus som råttan går in i då. Och sen en liten påse med såna pellets då som vi hittade på stormarknaden, alltså mataffären. Och det visade sig då att det var inte den här stora flashiga husfällan som gick bra, utan vi lyckades hitta dens bo, någon form av hoprafsat bäddmaterial med papper och plast och andra saker. Så där provade vi att sprinkla lite sånt här gift då. Och det har den ätit upp. Men annars har den inte rört en enda fälla ombord. Den hamnade ju i en klistermatta en gång och det kanske den lärde sig av. Och den har utlöst också en råttfälla men inte fastnat. Och råttor är ju intelligenta. Ja. Men som tur är då så har vi fått den här råttan att äta det här giftet nu då i, jag tror det är tredje dagen nu. Så vi förväntar oss verkligen att den är utslagen snart. Och så vi har tänkt att försöka fira lite ikväll för det. Ja, det blir väl att vi går till vår favoritrestaurang, köttrestaurangen, som vi alla tycker är jättegott och fräscht och härligt och man äter sig mätt om inte annat. Så det blir vi fira kanske i förskott, men samtidigt som sagt vi vet att han ätit giftet, eller är ganska säkra på det i alla fall. Så det tar 3 dagar sägs det för råttan att dö. Eller något sånt. Det beror lite på dosen och så. Ja. Men så det är snart. Så om inte annat så vi firar i förskott. Och sen hoppas vi att vi kanske hittar en död råtta här imorgon, så har vi en hel del saneringsarbete att göra. Vi ska ju dels, den bär ju på virus och skit och så vi måste liksom få bort på alla ställen den har varit, får vi putsa. Kan göra, och bakterier och parasiter och ja. Och sen... Ja, eftersom att det är en råtta som gnager ordentligt på allting och det finns ganska mycket faror förenat med det. Att gå ut på en 30-40 dagars segling över den största sträckan av hav som finns nästan på jorden är ju inte aktuellt med en levande råtta ombord då. Den har redan gnagt sönder ett par 3 elkablar och risken är att varje dag som går att det blir antingen kortslutning och medförande brand eller att vi så att säga tappar system som slutar fungera helt enkelt. Och skulle vi bli av med våran watermaker eller autopiloten eller vad som helst egentligen, kyl och frys på vägen över till franska Polynesien, så är det katastrof. Så nu behöver vi testa alla system, kolla alla kablar så mycket vi kan för att se att liksom allt funkar innan vi ger oss iväg. Så du har väl ett krypjobb att göra här. Svettigt såklart. Och det är fredag idag, så det är väl 2 dagar här, lördag, söndag, som väntar med städjobb och kontrollera. Och sen så på måndag så hoppas vi kunna checka ut och sluthandla färska varor. Vi har varit i kontakt med vår agent, han hjälper oss vid utcheckningen. Och det är ganska skönt att ha den hjälpen, för vi ska ju få ett SARPE som är ett kvitto på att vi lämnar landet lagligt och allt är under kontroll. Och vissa har mött lite problem, så det är bra att han är spansktalande. Du kan ju hacka dig fram lite på spanska, men det är skönt att ha agenten där. Men det har varit ganska jobbiga dagar att vara på båten, så därför är det extra skönt när vi har kommit iväg nu idag, tagit en utflykt. För det här har ju skapat stress och press på oss. För att vi inte vet, ingenting vi kan styra. Vi försöker styra så mycket vi kan och ha strategier för att ta död på den här råttan. Men vi märker att vi har blivit stressade. Vi har inte mått bra. Och någonstans så har man jag har känt att
Jag sa det till Niklas häromdagen att men, nu längtar jag bara till kvällen så den här råttan, jag får en ny chans att fånga råttan för det är nattdjur. Och den känslan känner vi igen. Den är ingen rolig när man så här inte kan vara i nuet utan när man längtar till någonting annat. Vi hade den i Grekland. Då var det 45 grader varmt. Och samma sak där, det var så olidligt varmt mitt på dagen så vi längtar till kvällen när man kan andas och röra på sig lite och liksom att leva. Och här är det också värmen som spelar en stor roll av stressen här. Det är förvisso bara 33-35 grader varmt, men luftfuktigheten är ju nästan 100%. Så att svettas gör ju liksom ingenting, utan man är konstant alltså halvt utslagen av bara värmen. Och att springa runt och krypa runt i utrymmen och försöka jaga en råtta och försöka hitta på nya fällor och sätt att fånga den på. Det är tufft, så man får välja sina insatser med omsorg. Men man försöker ju att ta vara på de tillfällena som finns. Kommer du ihåg Erik när du och jag satt uppe på däck och myste en kväll och kollade och det är lite som meditation. Vad var det som kom då och satte sig längst fram? En pelikan. En jättestor pelikan, den kom bara 2 meter framför oss. Och då fick vi chans att titta på den ordentligt. På nära håll. Och det är ju mycket häftiga djur här och det är mycket att se. Och det blir lite som meditation att bara sitta och lyssna och njuta. Tror du han fångar någon fisk? Han sitter och spanar ner i vattnet, ser du? Ja, han är hungrig. Så vill han kanske ha någon fisk. Ja, men jag hade också hungrig. Nu, kolla! Dök han ner och tog en fisk. Där. Oj. Ja, här sitter jag och Erik och har lite kvällsmys. Så får vi besök av herr Pelikan. Tycker vi, Erik? Ja, i Spanien för över ett halvår sedan så köpte vi på oss massa sådana här stora lådor för att förvara mat i. För plastlådor skyddar ju mot fukt och också mot gnagare till en viss del i alla fall har vi ju lärt oss, och det visste vi redan innan också. Och som ni kan se här så har ju råttan varit på och gnagt ordentligt. Och det här kanske tog ett dygn om vi räknar rätt, jag och Niklas. Och i de här lådorna hade vi såklart fullproppat med mat, för vi har ju laddat för ett stort äventyr, en lång segling över Stilla havet. Den har ju varit här tidigare tänkte vi, så vi tänkte att den kommer säkert tillbaka. Så vi laddade upp med klisterfällor med lite havregryn som den åt ordentligt av då, som bete, och vi har också lagt lite gift här då, men det har den inte varit på alls. Men vi ser att den har varit tillbaka här, för det är spillning och det är kiss, men den gick inte att lura med det här. Istället så hittade vi råttan, eller rester av råttan, några dagar senare i fruktnäten här uppe. För vi hade varit och fyllt på med äpplen. Vi tänkte ju att, eller vi hade ingen tanke på att den kunde klättra upp i taket här och äta det. Men man lär sig den hårda vägen. Den hade varit på ungefär, vi hade ju köpt ganska mycket äpplen då, för äpplen håller länge. Men den hade väl varit på hälften av äpplen ungefär och bitit hål på dem, bara tagit ett stickprov av alla, men vi vågade inte chansa, så vi har slängt alla äpplena som den hade varit på då. Ja, så efter besöket här vid äpplena så har vi nu gjort så att vi har ingen mat framme. Vi har tagit undan löken, all frukt, allting, citrusfrukter och packat ner i lådor också. Lådorna håller ju inte för evigt, absolut, men de skyddar ju i varje fall en liten stund. Det tar ju lite större motstånd för råttan att gnaga sig igenom plastlådor än att bara direkt nafsa i sig det som ligger framme. Vi går ner och visar lite. Här hänger löken. Whoops! Nu gungar det till här lite. Vi tror ju inte att den är intresserad av lök heller. Nej, vi tror inte det, men vi har för säkerhets skull tagit ut det här. Jag hade först i en plastlåda, men det gick inte så bra, så nu lagt det här. Här uppe ligger också lite vattenfilter som vi använder, och den har ju tyvärr 5 stycken vattenfilter har den
gnagt hål på bara att kolla att vad det är för någonting spännande. Men det gör ju att de inte är steriliserade längre, vilket ställer till det lite för oss. Så det här innebär ju ungefär ett halvår för oss med filtrerat vatten som nu är förstört. Så det är liksom, visst man fattar ju att de biter på sånt här, men det går inte att skydda allt hela tiden. Ja, den har ställt till med mycket och det här är bara ett exempel. Vi fortsätter ner så får ni kika. Det som också blir problematiskt som ni ser här nu, det är att vi inte har så mycket golvyta kvar till barnen att leka på. Eller hur? Ja. Nej, för vi har ju fullt med saker här. Ja, vi har mat överallt i lådor här och under hela salongsbordet är det fullt proppat med såna här lådor som står ända upp till hit. Så att det är säkert, ja det är 1 kubik, säkert 2 kubik med mat. Jag har lyft lite på några lock här nu bara för att lufta liksom mangon så att inte det blir allt för dåligt. Så på dagtid försöker vi lufta medan vi är här. Men sen är det här, vi bor ju här, vi ska ju laga mat och så ska man hitta någonting i den här röran. Så det är inte så himla lätt. Och det är inte så mycket yta kvar för barnen heller att leka på. Vi har tagit bort hela hyllan här, har vi haft spel och så tidigare. Nu har vi tagit bort det för råttan är ju där och springer och vi vill liksom inte att den ska hålla på och springa på barnens saker. Och vattenfilter hade vi där. Det var där vi hade vattenfilterna som jag visade som, ja den har bitit hål på så att de inte är steriliserade längre. Så vi har liksom stegvis upptäckt saker. Vi ska gå in i förpiken också för där är också en enda röra. Jag får se när jag kommer hit, det är lite grejer på golvet. Akta här Niklas, lite bilar. Här har vi upptäckt Ärdens hoppställe, så här har vi också en fälla. Och vi har ju fullt med fällor överallt här egentligen. Oj, den har, jag hade trippat den. Och som sagt, även här inne i förpiken så... Ja, men den behöver vi inte kolla på just nu. Vi har mat här, vi har mera frukt som är här. Och vi har nog kvar kaffe under sängarna och vi har kvar ris i soffan som vi liksom kollar ungefär 1 gång per dag att den inte har varit på. Men annars har vi då fått lov att ta upp all mat härifrån också och här under har vi också haft choklad och mat som vi har tagit upp. Lite för att ha koll. Men alltså, vi sover ju här och en morgon när vi vaknar så har den bajsat här. Så att den är ändå väldigt nära oss. Och jag hörde den i natt att den var här så den har ju någon form av bo att den springer. Men så här, nu är det bara allmänt stök här och vi längtar ju till att få komma i ordning och få... Ja, först vill vi ju hitta bevis på att, eller vi ser bevis på att råttan är död. Och sen vill vi bara få kunna packa ordning allt det här och sluthandla och komma iväg och städa hela båten för den har verkligen varit överallt. Vi litar ju inte på vad den bär med sig för bakterier, virus, annat skit. Så att vi får väl desinficera och ta hand om allting. Men det är lite allmänt stök just nu kan man väl lugnt säga. Men vi har ju hittat dess bo och det är inne på Oskar och Eriks rum. Så där har den i någon form av bo där den håller tillhåll. Det där vi har matat den med gift nu. 4 eller 5 nätter har vi gjort det och den har ätit varje natt. Så att vi fortsätter väl. Jag tycker att den känns slöare utifrån det jag hörde. Rörelsemönstret jag hörde i natt så var det liksom bara lite krafs. Inte som man har hört tidigare. Så vi får väl se om det är på väg att ge sig det här. Ja, vi ser hur det går. Ja, när vi i förra veckan var och köpte en massa plastlådor så planerade vi för att vi skulle liksom lägga ner all vår mat där. Vi tänkte ju att såna här glasflaskor var säkra, den kommer ju inte bita hål på glas. Men det den har gjort har ju att den har liksom börjat gnagt på metallen. Så nu tror vi att vi vet att vi har all mat här och den börjar bli slö. Så att nu är det väl bara att räkna, kanske timmar, kanske dagar, men det borde inte vara allt för långt bort innan vi har fångat den. Och då är det avbrett och som kommer då att vi vill ju helst fånga den. Vi vill ju inte ha en död råtta någonstans i något utrymme på båten. Vi vill ju gärna ha den i en fälla eller i dess bo. Så att vi ska försöka locka nu här, lägga i lite gift i boet och lägga en fälla under dens material som den har samlat på sig och hoppas att vi kan fånga den den vägen. Men annars får vi ju ta och leta helt enkelt. Nu ska fällan ner i boet här. Den har vassa tänder så jag vill verkligen inte fastna i den själv nu. Nej. Lägger du den under lite av det där böset eller? Försöka, Gömma den lite.
där i utan att som sagt skada mig själv. Ja, det är inte så lätt. Så det blir några omtagningar på det här tror jag. Ska inte beta på den. Har jag inte tänkt liksom så här på den där, utan den ska ligga liksom lite nedbäddad med någon pappersbit över och sen strö gift på det sen då. Så att den är ju van att äta de här små röda giftkulorna nu. Omgång 2. Det är väldigt, väldigt trångt där nere. Så. Ja. Nu behöver jag ju ha nästan någon form av pinne eller någonting. Pinnar, leverans. Tack. Och vi hade inte tänkt göra råttsushi, men Kanske det nya. det här blir pillergöra och som sagt jag vill verkligen inte fastna med fingrarna köra in dem i en skruv som sticker rätt upp. Så att hurra. Vi är ju på väg att lämna Panama City här för att ta oss till franska Polynesien, Marquesasöarna. Det är en segling på 3800 sjömil. Ja, det är nästan lika långt som vi har seglat hittills, alltså det är helt ofattbart. Men såklart så tittar vi ju på skav då i vanlig ordning här och vi har ju upptäckt ofta en del skav på jollupphängningen, men vi har ju våran Genua, det här är alltså sitter och skarvar ihop Genua-fallet med en extra tamp. Och det är för att vi tog ner Genuan när vi var i Martinique efter Atlantenöverfarten för att se alltså om det var någon skav på fall och någon skada någonstans. Så. Kanske någon schackel som börjar gå upp eller någonting sånt. Det vi inte gjorde var att rappa ur hela fallet för att se om det finns skav någonstans in i masten eller så. För den ser man ju inte. Det är nästan 20 meter lina som är så att säga som vi inte ser. Så det ska vi göra nu. Vi ska titta på hela den linan som normalt sett är i masten då när vi seglar. Och när vi skulle kolla på jolleskavet här uppe då så kanske ni märker att jollen den är vänd åt andra hållet nu. Vi har bytt för de som är observanta i alla fall. Och då visade det sig när jag var uppe och tittade där att jag hittade sprickor i svetsen för däverten. När vi skulle installera och tillverka det här taket i Grekland så kom svetsaren med en liten designändring för att kunna producera det på ett bra sätt. Och från början så hade jag inte tänkt att ha någon svets alltså som är i det här bärsystemet som är längst ut. Men nu så valde vi i alla fall att gå med en svets för att det var mycket enklare konstruktionsmässigt då. Men jag jobbar ju med det här normalt sett. Jag vet hur farligt det är med svetsar och utmattningsbelastning. Alltså att man lastar på och lastar av, lastar på och lastar av. Då blir det sprickor i svetsar. Och mycket riktigt här så har vi fått alltså då så kallade tåsprickor då. Normalt sett i min bransch i alla fall när man jobbar med svetsar så har man ju extremt rigorösa metoder för att kontrollera och se till att svetsar blir så att säga så bra som de bara kan bli. När man använder en vanlig svetsare som inte är certifierad på något sätt ute i vischan någonstans så är det såklart, kan man inte ha samma krav på en svets. Va? Och jag försökte vara tydlig med han då när vi gjorde det, men jag insåg att det här kommer vi få lov att hålla ögonen på. Eftersom att jag vet ju att det spricker. Och vi vet inte exakt hur mycket som de här cykliska belastningarna är på. Vi vet inte exakt hur många de är och vi vet ju framförallt inte alls hur svetsen ser ut inuti. Och det har en väldigt stor betydelse, alla de tre sakerna. Så nu har det spruckit. Och grejen med jollen som vi har är ju att den är väldigt, väldigt ojämnt tung. Så i motordelen då, som nu hänger på andra sidan, så väger den kanske ungefär 100 kilo, alltså som är belastningen på den delen. Medan i stäven så är det inte mer än 20 kanske.
Så nu, när vi nu vänder på den då, så räknar vi med att vi får ungefär lika lång livslängd till. Då får vi tid på oss att hitta en bra svetsare och så kan vi svetsa in en ny förstärkningsbit som avsevärt då ökar hållfastheten hos den här kopplingen där uppe. Vi borde ha gjort det kanske redan där och då i Grekland, men vi hade varken tid eller råd tyckte vi. Allting tog längre tid än det skulle och blev dyrare. Så det får vi zona för nu. Men än så länge så går det bra att vända på jollen, så det har vi gjort. Nu ska vi köra på med att ta ner seglet när det slutar regna, klart. Det regnar ofta här. Och sen kolla på vårat fall så att det är fräscht. För vårat försegel är ju vår främsta motor när vi seglar. Och vi har ingen redundans riktigt. Vi har ett annat fall, det har vi, till spinnaken, men som vi inte har. Men fallet till spinnaken har vi. Men om genomen kommer ner mitt ute på havet, då är det kämpigt. Så det vill vi verkligen undvika. Så häng med, så kör vi på. Ja, nu har vi kommit ner till de punkterna som ligger emot här, där så att säga, genomfallet går in i masten. Det är ju en sån punkt där det ändrar lite riktning och så. Och om det ligger och skaver och gnager så kan det ju bli hål där. Och normalt sett så får man inte se den här biten för att inte, ja, det finns tillräckligt med tamp bakåt så att säga. Men nu har vi ju skarvat på den med 35 meter till, så nu kan vi kolla sånt här. Men det ser okej ut och den här är som sagt bara 2 år gammal. Så ser man lite färgförändringar här. Det är liksom genomföringsbeslaget som har gjort det. Gissar jag. Får man kolla lite till här, men det är nog lugnt då. Ja, men det är skönt att kolla. Ja, men också skönt att börja med bra grejer. Och sen är det här 12 mm Dyneema, så att Dyneema är ganska bra när det kommer till slitage. Så det är alltid bra att ha, och sen är det stumt då. Och det har också effekten av att den här rör sig inte riktigt lika mycket när den blir belastad. Och då skaver den inte lika mycket heller då. Så att det är en poäng. Det finns många fina bra restauranger. Vi har ju hittat också lite bagerier och glasskiosker och sådär. Så att det finns att roa sig och en fin lekpark med. Så att det har inte gått någon nöd på oss egentligen så. Och vi har ett bra ställe att parkera jollen på. Man får betala $53 i veckan för att ha jollen här, men då är det ändå ganska värt det, för att då vet vi att den är skyddad och bra. Det är ju ganska hög skillnad i högvatten och lågvatten, så att det rör sig ordentligt om man inte har den på bra ställen. Men nu som sagt ska vi till vår favoritrestaurang, det är brasilianska köttrestaurangen, för 3:e gången. Så det ska bli gott att avnjuta en fin middag där. Mm. Då får vi komma ut och det är mörkt och komma tillbaka kanske. Mm. Men det blir mycket promenad idag. Ja, vi har gått en hel del, bara för att vi känner lite trött i benen. Det var ju drygt 4 kilometer där inne i skogen mitt på dagen. Och ganska mycket uppför. Och nu fortsätter vi gå. Erik var lite trött samtidigt som sparkcykeln. Ja, nu är vi nästan framme. Nu är vi nästan framme. Och jag lite till. Ja, så vi får oss en rejäl promenad här då. Det är väl 130 meter ungefär över havet. Och vi har gått hit upp allihopa. Och det är ju någonting som vi märkte över Atlanten, att man behöver ha lite tränade ben och kropp i största allmänhet för att må bra där ute. För att det blir ganska stillasittande. Och dessutom med de här rörelserna som man parerar så behöver man ha en bra grundstyrka. Nu har vi bokat upp med agenten att vi checkar ut på måndag. Och så har vi 48 timmar på oss att lämna Panama. Och då hinner vi också handla de sista matvarorna till båten innan vi lämnar Panama. Mm. Och vi hoppas att ni vill följa med oss på seglingen över Stilla havet. Vi kommer att fortsätta uppdatera er även om vi inte har
superbra internetuppkoppling, allt det är lite svårare med datatrafik och så kommer vi försöka att lägga upp avsnitt varje söndag. Så uppskattar ni det så får ni trycka på gilla-knappen nu på den här videon. Ni får gärna kommentera och prenumerera. Så kommer det fler avsnitt varje söndag fortsättningsvis. Är vår förhoppning i alla fall. Ja, även om de kanske blir lite kortare, bara reseuppdateringar över Stilla havet. Så nästa gång ni ser oss, det har vi sagt några gånger nu, men nu hoppas vi verkligen att nästa gång ni ser oss så är vi på havet. Jag har aldrig varit närmare än så här. Nej. Så tack för att ni följer oss, det är jättekul att ni vill hänga med på vårt äventyr och vi uppskattar alla kommentarer och allt engagemang från er. Så stort tack för det, så syns vi på havet. Ha det så bra så länge. Hej då! Hej då!